Jobba, jobba på armarna, jobba! Inte en tag kan du dra där. Högerbråd. Han blockar och svarar samma sak som gjorde på Spanien. Block. Block. Spark. Vi kan ta det med varmarna. Sparka. Svara direkt. Grejen är här, vi kan köra låg. Anders kan köra hög. Block han som blockar samma sak. Det blir mer vanlig block. Eller gå upp. Block. Men fortfarande, fighten ska komma direkt efter. Block är här, garden upp här. Block. Ner, som vi alltid har sagt, ner i full stand, full balans efter. Sen så byter vi, kör varannan gång. Okej? Okay. Testa så vi börjar bara sparka, den sparkar på höger. Så börjar vi därifrån. Men alltså, block, snabbt! Och då äter en lunch emellan. En rond var. Jag säger till. Mindre kaffe, snabbare kaffe. Samma sak är det här. Vi ska försöka blocka, men vi ska jobba på balansen först och främst. Så vi byter sparkar. Han sparkar. Här står vi kvar. Utan han sparkar, vi vet inte. Så sparkar vi. Utan han sparkar. Nu känner att jag har full balans. Tillbaks. Men med tempo. Vi ska köra i sånt tempo så att vi klarar av att stå stabilt. Men ändå få fullt tryck i sparkarna. Och det ska inte vara nu efter en spark. Det var bra. Svänga tillbaka utan. Svar. Direkt. Spark. Garden upp här. Så här. Skiter för ni har sett några som liksom drar upp och låter dem ta revbenen. Det kommer ju ont efter ett. Här! Böj ner, bara gå fram. Försök att undvika och ta ut här så ni får på benet. In bättre så ni får den över muskeln. Ben mot ben är runt. Försök att undvika. Nej, mycket väg. Kör mycket väg, sparka. Kör mycket mark. Fan, där. Mycket väg, in med rumpan. Kommer öka tempot nu! Öka takt, det är bra. Lite mer sparkarna. Jag menar lite mer med sparkarna. Framåt! Så ja. Minimark hela tiden. Bra. Fram med sparkarna, minimark. Tryck! Där, bra. Bra drick. Och bra spark. Ja, det tryck i. Sista 10 ökar, kom igen! Visa lite. Så ja. 5 kvar, tryck, tryck, tryck! Hej! Ni som har varit ett tag och kört lite samma sak, men ni höjer ju sparkarna lite. 1, 2, 3, och nu har han sparkar. Sparkar. Så vi höjer. 1. Nu är det valfritt, precis. Valfritt. Och när jag flyttar under sparken
Aha, då svarar vi direkt. Om jag får den, jag tänker inte shit vad bra, jag svarar direkt. Och bam, nu direkt på, precis. Då håller på. Och vem som helst kan byta bak. Känner ni att ni är otrygga när jag sparkar? Så ha handen här när ni går bak. Så ifall jag träffar så tar jag handsken först. För inte, men känner ni säkra? Börja lite lugnt nu innan vi höjer upp. Upp med sparkar lite varmare. Nej, det är bra. Upp med garden allihop. Hoppa emot honom, så ser du ut. Så blir det knäpp. Hoppa emot, håll upp här. Det här går inte att göra så mycket. Kan man dra benet om det. Så sparka. Så blir det ner och bort. Den här handen hoppar ut. Så här. Så det är inte intressant. Så här. Så här. Så blir det knäpp och så hoppar du bara emot. Där är låst. Upp. Här, så fort du sitter här, hoppa emot och dra ner knät. Och försök komma så tajt på honom som möjligt. Så att du inte kan få honom att svinga eller någonting. Kör varannan gång. Fight. Flytta bak. Samma sak hela, flytta bak. Direkt. Nästan det bästa utav sparken. Sparken är här. Okej, det är en spark. Men här för det första. Träffa den här, han kan gå rakt in. Fan, för det är ingen stopp på min spark. Det är bara en gästa på sidan. Precis. Andra grejen som kommer här om vi sparkar våra sparkar. Här är stopp. Men fångar han det. Här, då är det mycket lättare att vrida ner härifrån. Än om vi sparkar rakt upp. Här är en stenhård här, då kommer vi vrida, det kommer inte funka så bra. Så lägger du sparken som du ska sparka. Här, lite ner. Mycket lättare att hoppa emot. Får vi inte det där. Sparka här, han får mig ordentligt. Här, det var problem att vrida ner. Så försök att komma med sparken så att knät nästan ligger lite neråt. In med höften. Därför så. Rakt över garden. Okej. Okej, byt ben! Här. Samma sak här. Fångar med höger, men grejen är ett steg bak. Dra han på en insida. Dra på höger. Ta honom upp höger hand. Sparkar. Samma sak, vi står kvar. Fångar här. Dra han på insidan. Ett steg bak, dra han. Frontalkropp, stopp. Pass! Tillbaka. Ner med hakan. Så. Dra den på den här sidan. Ett steg bak. Pang! Och tillbaka. Ni som sparkar, håll upp handen här. Om ni vill. Så får jag. Det känns bra. Det känns bra. Det känns bra. Det känns bra.